Vår husbilsresa för att titta efter bra Pinot Noir fortsätter nu ner i södra Tyskland. Och där hittar vi då vinregionen Pfalz. Här kallas Pinot Noir för Spätburgunder. Och tro det eller ej, men nu är Spätburgunder faktiskt den näst mest odlade druvan i Tyskland efter Riesling. Men hur hittar man då en bra Spätburgunder? Och det första man behöver, det är en bra vinguide. Och jag tycker den här Gomio är alldeles utmärkt. Guiden passar mig bra. I den här så är problemet att det är med på tyska, men man kan ju använda Google-översättaren om man inte kan tyska. Om man slår upp den här så hittar man här på första uppslaget då de vinregioner som finns i Tyskland. Går vi lite längre in så hittar vi här ett uppslag där man har Pfalz vinområde och en liten kort beskrivning av Pfalz. Alla producenter i den här boken är klassificerade med ett antal druvklasar beroende på hur bra den här författaren tycker att de här producenterna är. Och jag brukar hoppa över de här som har en eller två klasar och sikta in mig på de som har tre eller fyra klasar. Då får man ju lite bättre producenter. I Tyskland så finns det dessutom en kvalitetsvinsproducentsförening som heter VDP. Det står för Verband der Deutsche Prädikatsweingüter, eller rättare sagt sammanslutning för högklassiga producenter. VDP har ett vinklassificeringssystem baserat på läge som är uppdelat i fyra nivåer. En sån producent, den kan man känna igen på flaskan. Alltså här uppe så sitter en örn med en druvklase. Och på flaskan kan man någonstans läsa vad det är för kvalitetsnivå. Och i det här fallet så är det VDP Gutswein. Tyskland har haft lite grann svårt för att komma överens om själva vilket kvalitetssystem de ska ha för att varje liten vinregion de vill ha sitt eget system. Men vi går mot en standardisering även här. Sagt och gjort. Jag gick igenom den här guiden och tittade på vilka producenter som hade åtminstone 92 poäng på Pinot Noir-viner. Och av de här så skulle jag hinna med 5-6 stycken. Så jag valde ut 7 som jag skickade e-post till. Det var bara en som svarade välkommen. En svarade nej tack. Och resten svarade inte överhuvudtaget. Men det visar sig vara värdefullt bara att ha skrivit till dem. Även om de inte har svarat. För när man väl kom in så sa ja, det hade jag sett. Och så blir man lite bättre mottagen än om man inte har skrivit alls. Och av de här 6 som jag utvalde här nu så var det faktiskt så att alla utom en var VDP-producenter. Men betyder det då den sista att den är sämre? Nej, inte riktigt. Men det kan ju vara så att den sista producenten är riktigt bra. Men det tar ungefär 12 år innan man har kvalificerat sig som vinproducent att bli medlem i VDP. Men det blir spännande att prova. Men det var allt för den här gången. Nästa gång så tar vi ett besök på en riktigt bra vinproducent. Under mer än 10 års tid har jag besökt vinproducenter i olika länder. Och det har blivit artiklar, provningar och YouTube-filmer.